I föregående video besökte vi konditoriet mittemot mordplatsen där Christer A brukade sitta flera gånger i veckan, bland annat på 10-årsdagen av mordet. I dagens video är vi tillbaka vid biografen Grand. Ja, jag kör på lite till här med Christer A när vi ändå är i farten. Det vore nämligen intressant att jämföra vittnenas signalement på Grandmannen med vår aktuella mördarkandidat. I slutet av det här inslaget ska jag försöka göra en sammanställning av Grandmannens sammanlagda utseende jämte det vi känner till om Christer A. Jag slänger även in en jämförelse med Lisbeth Palmes beskrivning av mördarens ansikte i slutet eftersom hon är det enda vittnet på mordplatsen som har gett sig på att försöka beskriva ansiktet på gärningsmannen. I alla fall den hon tror är gärningsmannen. De flesta såg mördaren i bara några enstaka sekunder innan han försvann in i grännens mörker. Och de allra flesta såg honom bakifrån i flykten. Men Grandmannens ansikte, utseende och beteende har observerats av desto fler och under en längre tid. Under uppläsningen av Grandmannens utseende visar jag även upp bilder på Christer A. Så får ni själva bedöma överensstämmelsen. Jag kör igång direkt och plöjer igenom de vittnesmål från Grand som är relevanta. Birgitta Wennerling, även kallad konstnärinnan i media, hade varit på den tidiga föreställningen av Bröderna Mozart med sin man och ytterligare en vän. Filmen var slut strax före klockan 21. När hon kommer ut i foajén lägger hon märke till en man i 30-årsåldern utanför entréns glasdörrar som stirrar in i foajén med en sjuk, brinnande blick. Hon fokuserar på mannen i bara ett kort ögonblick. Samtidigt ser hon att Olof Palme står i kön till kassan. Mannen utanför entrén med den sjuka blicken uppskattar hon vara cirka 180 cm lång. Han har ett kantigt format ansikte med en tunn mun. Håret är hon osäker på, men hon uppfattar mannen som mörk trots att han var mycket blek i ansiktet. Han har djupt liggande ögon. Hon uppfattar honom som en mörk svensk. Birgitta blev som sagt känd i media som konstnärinnan efter att hon hade målat flera teckningar baserade på hennes minne av mannen hon såg det där korta ögonblicket. Vittnet Stark var på samma föreställning som Birgitta Wennerling. När filmen är slut går hon ut precis till höger om entrédörrarna och där ser hon en skum man som ser lite fånig eller töntig ut. Mannen hade en stor kroppshydda, var cirka 180 cm lång och hade händerna över magen och var slätrakad. Hon såg inga glasögon. Strax före det att makarna Palmes film Bröderna Mozart slutar kommer Anneli Korhonen och Margareta Storhök ut i biografens foajé. Klockan är nu strax efter 23.00. Utöver dem själva är de helt ensamma i den tomma foajén. Anneli går på toaletten, så Margareta blir nu stående i foajén fullständigt ensam. Hon fylls då av en olustig känsla. När hon tittar bort mot bioentréns genomskinliga glasdörrar ser hon en man på utsidan av glasdörrarna som står och stirrar in i den tomma foajén. Det är framförallt blicken hon reagerar på. Den är intensiv och ångestfylld. Mannen bär på ett par stora, ljusbågade eller storbågade glasögon. På huvudet har han en ljusbrun mössa med uppfällda öronlappar. Han tycks vara klädd i en halvlång ljusblå jacka och hon får uppfattningen att han är cirka 175 cm lång. Kommentar från mig Otto här. Ha i åtanke att man står lägre på utsidan av biografen jämfört med där inne. Gatan där ute har en lägre höjd än golvet inne i foajén. Mannens stirrande blick gör att hon vrider huvudet åt ett annat håll. Men hon ser i ögonvrån att han står kvar och stirrar in genom glasdörrarna. En stund senare kommer Anneli ut från toaletten. Anneli lägger direkt märke till mannen utan att Margareta behöver säga något. Anneli får precis som Margareta också en obehaglig känsla och tycker att han stirrar så konstigt. Det mest ögonfallande är just den där stirrande blicken och att han tycks vänta på någon. Vid ett tillfälle möts Anneli och mannens blickar. Mannen bär troligen glasögon. Anneli beskriver mannen som kraftigt byggd och klädd i en blå mellanlång vinterrock och en tjock, vaddfylld skärmmössa av okänd färg.
Mannen har händerna i fickorna och har en ordinär kroppsbyggnad men är något rund över magen. Hon beskriver mannen som cirka 170-175 cm lång och cirka 35-40 år. Ungefär samtidigt sitter Lars-Erik Eriksson, även kallad flygledaren i media, på utsidan av entrén inne i sin parkerade bil. Han är lite tidig och väntar på att filmen som hans föräldrar är på ska sluta. När han sitter där i bilen ser han en man vid entréns glasdörrar som står och vankar av han i kylan. Och trots att Lars-Erik vanligen inte är lättskrämd får han nu en olustkänsla av mannen till den grad att han låser bildörrarna. Mannen han ser är kraftigt byggd och cirka 180-185 cm lång. Han har en halvlång jacka som påminner om en jacka av märket Fjällräven. Mannen har en ljus eller beige huvudbonad. Ansiktet är fyrkantigt och han har djupt liggande ögon. Lars-Erik uppskattar mannens ålder till 35-40 år. När han sitter i bilen och observerar mannen lyssnar han på 23-nyheterna i radion. I samma veva kommer besökarna från filmen Gå och se ut ur entrédörrarna. Detta bör vara samtidigt som Margareta och Anneli går ut efter att ha sett den stirrande mannen och efter att foajén sedermera har fyllts av folk. Lars-Erik noterar att mannen inte går in i värmen i foajén när svärmen av biobesökare från filmen Gå och se öppnar upp entrédörrarna. Han står kvar utanför i den iskalla februarikylan. Men när besökarna från filmen Bröderna Mozart kommer ut försvinner mannen från hans synfält. Makarna Palme, Mårten och hans flickvän lämnar biografen strax efter klockan 23.10. De går till höger om entrén och fortsätter en bit ner på trottoaren för att komma ifrån klungan av biobesökare. De passerar skyltfönstret till Sandins möbelaffär och i höjd med skyltfönstret av en bokhandel som ligger precis efter möbelaffären ställer de sig och pratar mer ostört. Olof vill se namnet på en av skådespelarna i Bröderna Mozart i filmtidningen som Mårten har tagit med sig och han vänder sig därför mot det upplysta skyltfönstret för att se bättre. Just då släcks ljuset in i bokhandeln. Mårten föreslår om alla fyra ska gå hem till honom och flickvännen och dricka te. Men Lisbeth tycker att klockan är för mycket och Olof känner att han vill ta en kvällspromenad hem och sträcka på benen. Sällskapet avslutar kvällen och går åt varsitt håll. Makarna Palme går som bekant söderut och Mårten och flickvännen går norrut. När Mårten och Ingrid passerar skyltfönstret till Sandins möbelaffär ser Mårten en man stå för sig själv och kolla in i möbelaffärens släckta skyltfönster. Innan de har hunnit gå förbi honom ser Mårten att han tittar i riktningen mot föräldrarna och han får uppfattningen att mannen samtidigt börjar röra på sig åt det håll makarna Palme går. Mårten Palmes första signalement på den här mannen är att han var klädd i en lång blå täckjacka som gick en bra bit neråt benen. På huvudet bar han någon form av keps med ett knäppe där uppe. Han fick intrycket av att mannen gick en aning framåtlutad, kanske beroende på att han hade båda händerna instuckna i jackfickorna eller att han bar på någonting under jackan. Han såg bufflig ut, dock utan att vara sjaskig. Han tror att mannen bar på ett par stålbågade glasögon. Sedan lägger Mårten till att mannen hade en kort hals och ett fyrkantigt sammanbitet ansikte med tunna läppar. Han hade en fixerad blick, en boxarblick som Mårten beskriver. Mannens längd uppskattar han till 185-190 cm och han gick ihopsjunken och framåtlutat. Eventuellt kan mannen ha haft en axelremsväska. Och det är den här beskrivningen som ligger till grund till den fantombild som polisen tog fram på den här grandmannen. Sammanfattningsvis kan man säga att grandmannens signalement ser ut ungefär så här. Ålder 35-40 år, längd cirka 180 cm, kroppstyp kraftigt byggd, klädsel lång blå jacka eller halvlång rock. Han har troligen ofta händerna i jackfickorna. Han går något framåtlutat, mörka byxor. Huvudbonad, mössa, keps eller något mittemellan. En vaddfylld keps eller mössa med knäppen upp till. Hårfärgen är osäkert och varierar.
Främst kanske på att de flesta uppfattar att mannen bär på en huvudbonad. Och då ser man ju inte håret. Flera vittnen sätter ett par glasögon på mannen. Storbågade, ljusbågade eller stålbågade sådana. Ansikte. Fyrkantigt, rektangulärt. Ljus, blek hy. Slätrakad. Markerad haka eller käkar. Tunna läppar. Ett nordeuropeiskt utseende. Blicken är stirrande, intensiv, sjuk, ångestfylld eller sammanbiten. Och så jämför vi detta med signalement på Christer A. Ålder, 33 år. Längd, 185 cm. Kroppstyp, kraftigt byggd, lite framåtböjd på ryggen. Klädsel, ytterrock eller längre jacka. Huvudbonad. Han ska enligt journalisten Paul Smith ha burit både stickad mössa och kepsliknande huvudbonader. Hårfärg, mörk eller mörkbrun. Han använde både stora stålbågade glasögon och utan glasögon, då han även använde linser. Ansikte. Fyrkantigt, rektanguljärt, ljus hy, slätrakad, markerad haka och käkar, tunna läppar, ett nordeuropeiskt utseende, stirrande blick. Och som sagt, eftersom att Lisbeth Palme är den enda som kan beskriva gärningsmannens ansikte, i alla fall som hon tror är gärningsmannens ansikte, så läser jag även upp det. Den 1 mars 1986 i det första förhöret, eller första anteckningarna, säger hon: man i 40-årsåldern, cirka 180 cm lång och med kompakt kropp med kort hals. Han var mörk, men inte på ett direkt sydländskt sätt, utan håret var mer brunaktigt. Av vem hon än beskriver här så är det ju inte Stig Engström. Den 8 mars i samband med att fantombilden publiceras tillägger hon att hon uppfattade det som att mannen som sprang in på Tunnelgatan hade ett något rundare, fylligare ansikte än det på fotot. Dragen i övrigt, mun och näsa uppfattade hon som raka. Den korta halsen kanske kan förklaras med att han rörde sig med uppdragna axlar. Och den 25 mars 1986, i samtal med spaningsledare Hans Holmér, heter det att gärningsmannen har en stirrande blick. Ljus blick. Kindknoterna är liksom bulliga. Han har en vit överläpp, kort hals, uppdragna axlar, ett kompakt utseende. Jaha, vad säger ni? Tycker ni att jag cherrypickar nu eller stämmer han in rätt väl på Christer A? Jag har i alla fall inte utelämnat någon information utan har tagit med allt som vittnena säger. Det kan vara olika personer som beskrivs. En del signalement varierar, men av de här vittnesmålen som jag tog upp så tycker jag man kan urskönja en bild av en och samma person. Kepsliknande mössan, längden, den stirrande blicken, det fyrkantiga ansiktet, stora glasögon, lite rund över magen, går lite framåtlutat, händerna i fickorna, kraftig, boxarblick, sammanbiten. Det är i alla fall inte Stig Engström jag ser, och allra minst Christer Pettersson. Huvudbonaden och den framåtlutande gången sorterar bort Christer Pettersson direkt. Och även om glasögonen och kepsen för tankarna till Stig Engström, så gör inte den stirrande obehagliga blicken det, eller den framåtlutande hållningen och händerna i fickorna. Dessutom var Stig Engström med största sannolikhet på sin arbetsplats vid den här tiden. Och inte ens åklagaren eller journalisten Thomas Pettersson har lyckats få tiderna att gå ihop med Grand. Christer Pettersson bar aldrig huvudbonad. Han bar inte glasögon. Det gjorde däremot Christer A. Nej, jag säger inte att han är Palmes ensamma gärningsman. Jag säger bara att han är värd att titta närmare på, diskutera. Han är ju intressant. Tack så hemskt mycket till er som har swishat. Och tack för alla trevliga meddelanden som jag skickat i samband med det. På återseende.